Då har vi kommit fram till lunchklippet klockan 12. Jag hoppas ni käkar och tittar på det här medan vi tittar på våra klipp. Och idag ska vi få se vad man kan göra istället för att hålla på med droger och sådana här dumma saker. Ja, det lät inte alls. Liksom en, reklamfilm för vad man kan göra om man inte ska hålla på med droger. Don't do drugs. Kolla på det här klippet. Kolla på det här klippet istället. Har ni bara klockan 12? Check out my van. Wanna join our gang and spray paint under a bridge? No, no, bug off, man. I go in roller skating. I wanna be addicted to roller skating, not crack. Because in roller skating today, we will go to college tomorrow. Keeping your kids off the streets since 1999. I say no to drugs. I say no to gang. I say no to unplanned pregnancy. I say no to meth. Maybe we should give up this life of crime and start roller skating. Dålig acting, men budskapet var bra. Så här kids som dessutom håller på med crystal meth och gör det i 5 år. Va? Ja, det var kul. Känner du till Rhett & Link? Nej. Är det typ en av de största YouTube-kanalerna? Det är de som har gjort det här klippet. Det är en parodi på en... hur reklamfilmer kan vara, så att det kanske det var inte helt seriöst. Nej. Men budskapet gick fram i alla fall. Ja, precis. Ja, roller skate. Kommentera gärna klippet vad ni tyckte. Precis. Och vi ser mer klipp. Vi lägger ut nya klipp varje vardag klockan 12. Vi syns och ses snart igen. Syns och ses, det gör vi. Ha det bra. Hej. Bye.